Hallå, hallå, och ja, jag önskar kunna säga varmt välkommen till Ängelholm och till Ängelholms idrottsplats. Men Kungbo håller ett starkt grepp om Skåne och vi har väl en 5-6 grader här och en vind som ligger på från Danmark. Så det blir en pers för killarna här på planen idag. Superettan alltså, mellan Ängelholm och Brage. Förre HIF-tränaren Conny Karlsson är alltså tillbaka i hetluften. Men nu handlar det om Superettan. Några mil från hemmet i Munka-Ljungby debuterar han alltså som tränare med Brage här i Superettan. Brage kommer till spel med en nästintill skadefri trupp och har en positiv formkurva. Laget har 3 raka segrar och 9-2 i målskillnad. Mittbacken Niklas Sandberg är åter tillbaka efter en tids skadefrånvaro och i dagarna så blev ju även Jan Tauer officiellt en Brage-spelare efter en lång tid av papperstrul från det grekiska förbundet. Också Judy Johnson. Ja, presentation är överflödig för den fotbollsinbitne. Ängelholm har haft en skadefylld försäsong, men en efter en börjar dock komma tillbaka enligt tränaren Joakim Persson. Laget har tappat många spelare inför den här säsongen. Bland annat så har ju Robin Nilsson lämnat för Danmark och Robin Simovic som gjorde hela 17 mål i fjol. Han har skrivit på för Helsingborg, allsvenskan. Ett intressant nyförvärv är också Otman El-Kabir. Börjar visserligen på bänken idag. Han är yngre bror till Häckens Mustafa El-Kabir. Och dessutom har ju Andreas Gram anslutit från Trelleborg. Och på lån från Malmö FF så har man Filip Stenström tillgänglig här på vänsterbacken. Första omgången för Brage har ju inte varit en vacker historia de här senaste åren. Idel förluster 2010, 11 och 12. Är det kanske dags 2013 för en trendvändning för Brage? För Ängelholm är det nästan precis tvärtom. På de senaste 3 åren har man vunnit 2 premiärer och en har slutat i år. Jag tror inte att laget från Lerjökastan har några som helst planer på att spräcka denna finfina svit. Laguppställningarna då. Ska vi börja med bortalaget? Brage som ställer upp med en 4-4-2-uppställning. Snart i din monitor här förhoppningsvis kommer den. Ja, det ser att Jonsson är på inner mittfältet och uppe på topp har vi en intressant spelare i Nilsson. Då ju Peter, Torbjörn Nilssons äldste son. Fyller 26 år idag faktiskt. Och Ängelholm har väl en liknande uppställning, också en 4-4-2 där nyförvärvet Andreas Gran börjar på topp och Augustsson där i backlinjen är ju den som håller ihop mittlåset, 33-årige Augustsson. Och i mål Pysodrovski såklart. Alldeles strax är det dags för Ängelholm mot Brage här i Superettans första omgång. Det var ju 3 matcher från igår. Varberg Gais, för er som missat det. 3-1 Östersund mot Assyriska. 1-1 och Landskrona Degerfors slutade 1-0. Just nu lottas det vem som ska börja med boll, och domare är Dragan Banjak från Haninge, assisterad av Peter Arnesson från Växjö och Andreas Grönman från Borås. Fjärde domare, Fredrik Klitte här från Åstorp, en liten bit här i front. Samlar sig lagen i sin sedvanliga ring för att peppa sig här inför match. Brage som startade sin resa ner till Skåne redan igår. Sov över här någonstans på vägen och anslöt här 2 timmar innan match till Ängelholms idrottsplats. Ängelholm startar med boll. Och Andreas Gran står beredd att sparka igång premiären för Ängelholm den här säsongen. Nyförvärv alltså från Trelleborg. Tidigare spelade han i en division 4-klubb utanför Kristianstad, Nosaby. Stor målsprutare där.
värvad till Trelleborg och hade väl inte en helt lyckad eller lyckade säsonger där, utan, men han är fortfarande ung och lovande. Pystrowski i Ängelholms mål spelar med hjälm. Ser man lite här och var runt om i fotbollsvärlden nu för tiden. Mycket är det ju för att check i Chelsea har anammat det några år. Brage har bollen. Peter Nilsson. Tompo in i mitten. Lite. Frågan är ju här om planen ska hålla. Det är ju fortfarande kärle här i Skåne och är ett stort frågetecken hur länge planen håller. Det var match i Landskrona igår och enligt rapporterna där så fick man dra in linjerna från sidan och minska planen 3 meter på varje håll där för att överhuvudtaget kunna spela. Vi får väl se här hur det går. Tower, nyförvärvet, sparkar undan. Kampen bollen på mitten där. Ängelholm har bollen. Ut till höger. Mätt. In i mitten. Och det blir farligt direkt. Och det är farligt, farligt, farligt. Men en fantastiskt bra ingripande där. Av Karlgren i målvakten i Brage. Oj. Nej, ingen frispark. Enligt domaren Baniak. Brage tar över bollen igen. Till höger. Och inkast. Ja, det är som sagt kylslaget här i Skåne. Men det är ju i och för sig i hela Sverige. Men normalt sett vid den här årstiden så brukar vi ha en 10-12 grader i alla fall, men inte 2013. Lång boll som höll på att missbedömas, men till inspark. Ostrovski tar hand om den. Ängelholm som förra säsongen slutade nia i Superettan. Oj, missförstånd där. Ängelholm ut till höger. Inlägg, farligt, men bra ingripande igen av Karlgren i Brage målet. Brage slutade 10 förra säsongen, precis efter Ängelholm. Men med de nyförvärven man har fått inför den här säsongen så är det målsättningen lite högre i Brage den här säsongen. Så jag kunde tänka mig. Jag har hört att det viskas någonting om att topp 4 hade suttit gott för det grönkläde. Men det ska väl inte vara otänkbart. Juli Jonsson på mitten har ju kvaliteter som tillför vilket superettanlag som helst. Frispark för Brage. Efter lite grov. Brage som har 18 säsonger i Allsvenskan, men det var ju ett tag sedan sist. Jag tror det var 1993 som man spelade i den högsta serien senast. Och håller till på Domnarsvallen uppe i. Och har konstgräs där sedan 2009. Så det är ju en liten omställning för dem att komma ner här och spela på naturgräs. Och inte världens bästa naturgräs. Kanske en liten fördel för Ängelholm. Kamp om bollen. Upp i vinden. Sparkas undan av Sandberg. Eller nickas undan. Thank you.
vinner fighten, men är lite för brysk och drar på sig en frispark. Brage grundades 1925 och Ängelholm 1976. Lite yngre alltså än Brage. Brage som gick upp i Superettan för 3 år sedan. Farligt här. Till vänster. Spelar tillbaka. Och Brage tar över. Kapsivik. Johnson. Vidare till målskred. Tower. Men Ängelholm bryter. Tower. För detta djurgårdaren. Men tillbaks i svensk fotboll alltså den här gången. Så valde han Brage i Superettan. Inspark för Ängelholm. Jo, Brage som 2007 vann Division 2 Norra Svealand, gick upp i ettan 2008 och där blev man 11 och på vippen och ramla ur. Sen 2009 så gick det mycket bättre. I kval mot Kviding gick man upp till Superettan och sen dess har man alltså befunnit sig här nu. Det är alltså fjärde säsongen i rad som Brage är i Superettan. Ängelholm har ju däremot varit där sedan 2007. Lite avvaktande från båda lagen. Känner på varandra, såklart. Ängelholm som genrepade förra veckan mot Kristianstad, som ligger division 1, vann klart med hela 4-0. Och har ju det med sig i ryggen såklart inför här, den här matchen. Brage till anfall. Men Ängelholm reder upp det. Staff utmanar, in med den i mitten. Brage rensar undan till inkast. Nytt inlägg. Farligt. Och till matchens första hörna. Från höger. Folk i straffområdet på liten yta. Det är strax in med bollen. En chans till. Men Dooley Johnson sparkar allt. Spelet, men Brage tappar den igen. Långboll, men den tar Karlgren hand om.
Österblad, kaptenen där i Ängelholm. Och inkast till Brage. Frispark, Ängelholm. Trots lite protester. Så vänder vi på spelet. En gradien. Rensar undan. Ja, 11 minuter spelade. Det är väl Ängelholm som har ett litet övertag. Spelar med vinden mot sig. Sandberg söker med spelare. Men Ängelholm rensar undan. Och en boll utan adress. Från Västerblad. Kauer, inkastet. Upp till Kapsevik. Men rensas undan. Tauer. In i Ängelholms straffområde. Men där är Pistrovski. Som har långa byxor på sig. Det kan man ju förstå i det här vädret. Det är han faktiskt ensam om här på planen. Han är den enda av de 22 som väljer svarta tights. Brage till anfall. Tauer och meningen till Johnson, men han missförstod det. Holm tar över. Så är det farligt igen. Grame där och hugger, men Tauer rensar undan. Ängelholm som tappade en helt drös med spelare inför den här säsongen. Bland annat Juliusson, Lindberg och Conny Rosén. Albin Subasic försvann och Robin Nilsson som jag nämnde. Robin Simovic, Alriksson, Gabriel Okar och Mike Baber som försvann förra veckan när han blev utlånad till Ramlösa. 19 år bara. Men fick inte plats i truppen utan Joakim Persson valde att låna ut honom istället. Däremot har man ju fått lite nyförvärv i Jonas Barney och Linus Müller, målvakt. Valet här ska vi följa bollen, men det är riktigt hörna. Kamal Barney och Andreas Gram, Filip Stenström, Ottman Elkabir och Mohamed Anosovski heter han. Det är de nya i Ängelholm den här säsongen. Hörna, Ängelholm från vänster. Farligt, farligt! Höll på rakt i mål. Karlström var där med näven men missade den. Nu händer det någonting. Ska vi se vad domaren vill med den signalen. Så Robin Staff i Ängelholm som höll på att skriva in den hörnan. Nej, det var inget mer än en skarp signal och en tillsägelse till Karlgren. Han hade väl synpunkter på hur ängelholmarna attackerade honom där i den situationen, skulle man tänka mig.
kvarten spelad, och än så länge tycker jag från den positionen där jag sitter att planen ser hel ut. Vi får väl se hur det här håller. Tauer. Sandberg rensar undan. Emil Holm tillbaks med bollen in på Engelbrages planhalva, och här kommer Engelholm, och det är in i straffområdet. Farligt här. Gram bakåt, skott dock 3 meter över. Av Staff. Och vi har 2 matcher till som går samtidigt här. Vi får se om det kommer upp här på grafiken vad det lider. Jag tror att matcherna startar samtidigt. Superettan som alltså tjuvstartade lite grann igår. Med 3 matcher som jag sa inledningsvis. Och 3 matcher idag. Och sen är det en imorgon och en på tisdag. Sen har samtliga lag varit i luften. Oddsen på 0-0 hos Svenska Spel är 9,44. Och oddsen på golfen just nu är 1575 gånger pengarna. Pustrowski utmärkt till Stenström tillbaks igen. Björkman. Får jag höra att matchen i Sundsvall har startat, men Hammarby startar lite senare. Frisback Brage. Aj, aj, aj. Ser inte bra ut det. Kapsevik. Vilken smäll här i örat eller i ansiktet. Och sjukvårdare in på plan. Lika bra. Förstår dock inte varför man inte tar med sig en sjukvårdsväska. Vi får väl hoppas att det inte är något allvarligt. Upptaktsträffen här i veckan för Superettans premiär så är det många som tror på att det kommer att bli en uppgörelse här mellan Bajen, Hammarby och Örebro. Men någonstans nämndes också Brage. Och det är säkert fler lag som vill vara med om det här. Men Bajen och Örebro, där har ni favoriterna att ta hem det till slut. Om man ska tro på tränaren. Hörna för Brage, första för deras del. Och Dooley Johnson tar hand om den. Kalla Pustrowski på domaren, eller? Nej, här kommer hörnan. Upp i luften. Den rensas undan. En snabb omställning. Engelholm. Ut med den till vänster. Och nej, den hålls kvar. Här kommer inlägget. Men den plockar Karlgren enkelt ner. Brage fick ju också lite tapp när Jon Åslund försvann, och Mikael Eklund, Jesper Medén och Kajo Mendes, det var de som försvann. Sen fick man i för sig Brian Meredith, målvakt, Dooley Johnson och Demba, Njogo Demba Nyren, Peter Magnusson, Andreas Ljunggren Eriksson och Jan Tau. Ny förvärv.
Brage hörna igen för Brage. Då är det utjämnat till 2-2 i den matchen. Dooley Johnson, som alltså är tillbaks också i svensk fotboll, har ju varit borta några år. Det är några riktigt fina år i AIK. Men också ett annat stök vid sidan om planen. Men det är så med profiler. Frispark för Ängelholm. Kommer en repris på vad som hände där. Ser man dock inte i bild. Det var Andreas Gran, anfallaren, som var ner och hjälpte till i försvaret. Så fixar en liten törn. Det var alltjämt 0-0, dryga 20 minuter in i matchen. Ingen roll till anfall. Dahlgren till Latef, lång boll ut till vänster som inte når hela vägen till rätt adress, men Ängelholm tar ändå hand om bollen. Felpass där och lång boll från Sandberg att löpa på för Nilsson, in med den, men Ingrid Jansson Tauer. Oj! En håll behåller bollen. Tappar på för Asanowski. Två varning där. Kommer reprisen här och ni ser varför. Den varningen blir utdelad till Adam Gradén. Här kommer frisparken. In i straffområdet. Men frispark för Brage. För offside. Nykomlingen Östersund mötte alltså Assyriska igår. Knep en poäng genom att klara 1-1 i sin hemmapremiär och sin premiär i Superettan. Alltså det är många som tror att det kommer att bli en ettårig session där för Östersund. Men att Gais skulle åka på däng med 3-1 mot Varberg. Den såg man inte riktigt komma. Gais som alltså åkte ut från Allsvenskan förra säsongen. Men fick sina fiskar varma i vardag igår. Från ganska stor publik. Björkman. Andersen. Lång boll ut till höger till Dahlgren. Får tillbaks bollen. Det kan bli farligt det här. Men Carlgren redar ut oss och skottet. Och en styrning, men det verkar som att Brage ska reda ut det här. Ängelholm biter sig dock fast. Kastar ingen roll. Nej, jo.
det farligt igen. Här är det farligt. Oj! Oj, oj, vilket skott i ribban. Oj, oj, oj. Vilken träff han får, Robin Staff. Vi kan se här alldeles strax på reprisen att den är inte långt borta. På halvvolley. Upp i ribban och på Tower. Och returen där till Zlatev. Ja, matchens absolut hetaste chans kommer så här efter 25 minuter. Och det är fortfarande Ängelholm som har ett litet övertag. Offside. Ganska klar sådan, skulle jag vilja säga. I alla fall från min position där jag sitter. Jag sitter ganska bra till. Och jag tror inte att Peter Nilsson protesterar heller. Dålig frispark. Augustsson. Och vi kan höra här att Göteborg har tagit ledningen över Brommapojkarna med 1-0 i Allsvenskan. Och solen tittar fram. Säkert skönt för spelarna, inte minst som har minst kläder på sig. Här blir det farligt, men jo då, Tauer är där. Men Pystrovski får tag i bollen till slut. Nu blir han lite överrumplad och lite ställd, Tauer. Han ska vara lite kyligare. Dahlgren tittar upp. Som kommer in på Ängelholms planhalva. Men bollen till inkast. Som sagt, premiär. Och är ju ingenting för Brage som de tre senaste säsongerna har förlorat alla sina premiärer. Men Ängelholm har däremot vunnit 2 och en. Här blir det farligt och den lyfts lite lågt där. Gran. Eller Asanovski är det. Jo, Ängelholm har ju då, vi kan se på reprisen här, att han skulle trycka till bollen lite till. Har ju vunnit 2 premiärer och en oavgjort, så det var ett tag sedan de förlorade premiären i Superettan. Dolly Johnson tittar upp. Spelar kort. Tower, hinner du? Ja. Snyggt. Vidare. Men den hinns inte upp utan det blir inspark. Mot skrädd var det. Mats. Ser på vinden och de tar i bollen så fort bollen kommer upp 7-8 meter i luften. Bra bollmottagning där av Kapsevic. Jonsson springer på den. Men han hinner före. En liten skara Brage-supportrar ser vi på den sidan där. 10-12 personer som har rest den 65 mil långa vägen från Borlänge till Ängelholm för att stötta sitt lag. Denna söndag den 7 april. Halvtimmen spelad. Fortfarande 0-0. Men Ängelholm hade ju en ypperlig
chans för 10 minuter sedan. När skottet tar i ribban och ner. Lite uppspel där. Dahlgren reder också upp den då. Läge själv, men Rager rensar ut till inkast. Inte så mycket publik här idag. Så jag tippar att här är knappt 1000 personer som har vågat sig hit denna kyliga söndag. Inlägg från höger. Nickas undan. Magnusson. Och Brage rensar undan. Björkman. Dahlgren. Staff. Gran, han hugger som en kobra här uppe på topp. Målfarlig värre, den där Gran. Efter säsongerna där i Kristianstad-trakten hade jag lite koll på honom. Då gjorde han upp mot 40 mål den säsongen innan Trelleborg värvade honom. Och allsvenska. Där han dock fick problem att ta plats, men höll sig kvar i laget och var med och föll ur den svenska. Men valde att lämna då inför den här säsongen. Brage till anfall. Lyfter honom lite snyggt där, Peter Nilsson. 26 år idag alltså. Skott på ett Ängelholms ben. Asanovski täcker den bra. Och inkast till Pag. Prisen när ni ser att den tar på ett ben. Annars hade det nog blivit farlig där, tror jag. Det är ju ganska nära. Tauer tar hand om inkastet. Kastar visserligen rakt in i vinden. Men där är ju ingen grön. Ny chans för Tauer. Nej. Domaren ändrade till Ängelholms inkast. Och så ska Tauer bli lite uppläxad här av domaren. Så säger man inte, för då blir det varning. Och Dragan Vanjak har säkert fog för detta. Inlägget där, snyggt sådant. Ingen grön klock. Och Stenström rensar undan. Stenström som alltså är här på lån ifrån Malmö FF. Var väl på väg till Brage. Varför? Men det blev Ängelholm. Inkast, Brage. Ja, 10 minuter kvar av den första halvleken. Alltjämt 0-0 mellan Ängelholm och Brage. Och än så länge så tycker jag faktiskt att planen ser hyfsat bra ut. Det är lite tjafs på mitten. Men domaren stämmer i bäcken. Och det är bra.
Frispark Ängelholm. Ängelholm som alltså gick upp i Superettan 2007 med demontränare Roar Hansen. Och här blir det farligt, men Dolid Jansson kommer helt fri och fälld, och domaren väljer att inte blåsa straff. Och han är ju ganska bra placerad. Vi får se här på reprisen. Döm själva vad ni tycker. Ja. Det är svårt. Man ramlar själv eller där är ett ben i vägen. Dolid Jansson. Fortfarande så går Dolid Jansson och pratar med domaren och tycker på. Ny chans för Brage. Inbrygget där rensas undan av mittförsvararna i Ängelholm. Kapsivik ryger mot målet, spelar tillbaka inlägget. Och där är målvakten i Ängelholm med Matt Pustrowski och greppar säkert. Prisen här ser ni att Pustrowski har full koll på den situationen. Västerblad rensar undan. Dahlgren sparkar till inkast. Nej, den håller sig kvar. Vinden plockar bollen och Tauer tar hand om den. Spelar till Jansson. Vidare in i mitten. Försök till växtspel. Då kommer Jansson igen. Det är farligt och där skottet. Oj, vilket skott! Och vilken räddning! Vilken räddning av Matt Pustrowski. Kolla här! Fin kontroll av Dolid Jansson. Och så tittar han upp och så försöker han placera den. Men där är han, Pustrowski, och gör en riktigt fin räddning. Då har de alltså varsin chans här, Ängelholm och Brage. Utjämnat även i den matchen. Inlägget här från hörnan, Jansson. Men Ängelholm rensar väl undan här. Ja, det märks att Dolly Jansson har spelat högre upp. Framförallt i sådana situationer. Här kommer istället Ängelholm och ett skott som kunde varit bättre om man säger så. Men det är lätt för en annan att sitta och säga det här uppifrån. Så jag har på reprisen att det blir en riktig träff där. När Rasanovski laddar sin högerbössa. Farligt från höger, inspel, men Ängelholm rensar undan. Brage biter sig fast, Jansson, och här blir det farligt, oj! Peter Nilsson igen, men ett Ängelholms ben i vägen även denna gången. Brage biter sig fast, in i mitten. Igen. Skott utifrån, men utanför av Andy Tompo, kaptenen i Brage. Ser repris här från första chansen. Där Jesper Björkman är framme och hindrar det skottet.
5 minuter kvar av första halvlek. Alltjämt 0-0. Varsin ganska fet chans ifrån bägge lagen. Även vad som har presenterats. Att rapportera. Han är väl offside. Undan. Att springa för Gran. Han springer ihop där med Adam Gradén. Och Gradén blir liggandes. Och det blir nu att sjukvårdare får komma in. Eller nej. Gran är framme och vi kan se här att frågan är inte om Gran trampar honom där på foten eller på benet. Så nästan så ut på repris. Och sånt gör ont. Tre minuter kvar av ordinarie matchtid här på första halvleken. Noll noll har vi alltså. Jonsson ut till vänster. Staff vidare till Tower. Tower in med bollen och Matt Pustowski väljer att tippa den till hörna. Vi kan se på reprisen här att frågan är om inte den hade gått över ändå, men varför chansa? Utan han slår ut den till hörna. Och den tar Dudy Johnson hand om. In i vinden. Den här gången för Johnson. Kommer här och det är farligt. Pustowski boxar undan. Och skott utifrån. Hel volley där ifrån Moldskred. Fems affärsnätverk. Det mest målinriktade nätverket i Ängelholm. Vi kan se här att Pustowski får nävarna på bollen och så volleyskottet är volley och volley. Det är en bred sida han lägger. Den gode Mats Moldskred. Frispark Ängelholm. Johnson sätter armen i ryggen där. Augustsson ropar på Gran. Här kommer frisparken, men rakt i famnen på Patrik Karlgren, målvakten i Brage. Vanligt där, Peter Nilsson är där framme. Visst tänkt av sig position, men klarade sig. Och Johnson. Staff. Johnson igen. Det var det bra. Och hemspel till Matt Pustowski. Ska vi få se om det är något tillägg. Alldeles strax är det en minuts tillägg på första halvlek. Då är det en minut kvar nu. Då går Ängelholm till anfall. Och det är Dahlgren på högersidan som har koll på det och det blir hörna. Då har de 45 sekunder på sig här Ängelholm att fixa till den här hörnan. Och det blir väl förmodligen det sista som kommer hända i den här halvleken.
kommer den. In i mitten. Ängelholm behåller bollen. 20 sekunder kvar. Inkast för Ängelholm. Bottom, bottom nu. Men Brage skifflar undan. Och där blåser domaren för halvlek. Dragan Baniak full koll på det här. Och vi ska väl få se de där två chanserna jag nämnde. Och vi börjar väl med Ängelholm kanske. Som kommer här. Här är skottet stenhårt i ribban där. Staff. Sen kommer det från en annan position. Ni ser att den tar på Towers axel och studsar ut. Och returen. Och här kommer då Johnson som kontroll på bollen, tittar upp, placerar den och försöker bara lägga den över Matt Pistrovski, men han är ju med på noterna där. Den gode målvakten i Ängelholm. Alltjämt 0-0 alltså efter en spelad halvlek här i Ängelholm mellan Ängelholm och Brage. Och vi tar väl lite paus och vi kommer tillbaka om en cirkus 12-13 minuter.
trean. Det var dragning här med den 7 april och det var tre lyckliga vinnare som får 1000 kronor. Och vinnarna är Sule Krämer, Tommy Bengtsson och Ella Greta Tini. Vinsterna kan avhämtas med entrékiosken i pausen eller direkt efter matchen. Och ABC är gärna fler medlemmar i supporterklubben. Avgift 240 kronor per år. Av hälften låtas ut till medlemmarna vid 4 dagar per år. Medlemmar i måltiden betalar 10 kronor per mån. AFF gör det superrättan på 2013. Min betalning efter vårsäsongen efter serien slut. 3 medlemmar i måltiden vinner bara 1000 kronor. Supporterklubben lämnar bidrag till AFFs ungdomsverksamhet. Anmälan till supporterklubben eller till måltiden görs till AFFs kansli eller till Sven-Åke Tilly. Så gå med i måltiden.
presenteras av Stryktipset, hela Sveriges fotbollsklubb, Posten och Scandic. Tillbaks i Ängelholm. Superettan mötet mellan Brage och Ängelholm som efter en spelad halvlek står 0-0. Och alldeles strax dags för andra halvlek och det är Brage som startar med bollen. Peter Nilsson vid bollen. Födelsedagsgris idag. 26 år och ett försök till skott direkt. Ja, Brage, ja, man har ju sett det för faktiskt, gå i mål. Det var alltså Dragan Kapsevic som försökte på sig en liten fräckis. Och det behöver vi. Vi behöver se lite värme här, för det är kallt här i Ängelholm, ska ni veta. 5-6 grader ute och här kommer Brage och det är, han är lite ensam där. Kapsevic har fortfarande bollen ut till vänster. Tittar upp, in i straffområdet, lämnar över till Tauer. In igen och skott! Och det är mål! Det är mål! Och det är väl Peter Nilsson, födelsedagsgrisen, som gör målet. Visst är det så? Visst är det så? Vi ser här på reprisen alldeles strax hur Brage biter sig fast och där står han och bara petar in den i målet. Nummer 4, Peter Nilsson, som alltså gör matchens första mål och Brage tar ledningen med 1-0 redan i första minuten av andra halvlek. Kommer en ny repris här från en annan vinkel. Men ni kan se att han står perfekt placerad där, Peter Nilsson, har ju bara att peta in bollen. Vilken present för Peter Nilsson. Då blir det till för Ängelholm att flytta upp spelet. Vi får väl se vad tränaren Joakim Persson har för S i sin rockarm. Lite statistik från den första halvleken. Hörnorna 3-2 där till Ängelholm. Avsluten 6 i varje lag. På mål 4 från varje lag. Varav 1 i målställningen då. Och det var ju då Ängelholm som hade det skottet i underribban där. Men även Dully Johnsons försök där var ju riktigt, riktigt bra. Även om det inte tog i målställningen så var det ju Pasowski där som gjorde en fantastiskt fin räddning. Ängelholm till anfall och det är farligt med skottet utanför, samtidigt är det inne eller vinkat för offside. Martin Andersen siktar fel. Men är samtidigt offside. Tycker domaren Dragan Baljak har skött sig riktigt bra den här första 48 minuterna. Ett noll alltså till Brage. Kalldusch där för Ängelholm. Målskytten Nilsson lyfter in den i Ängelholms straffområde men sparkas undan. Och upp på mitten. Stenström tittar upp. Söker anfallskillarna. Men hittar ingen bra adress. Peter Nilsson. Johnson. Läcker högerfot. Johnson. Brage biter sig fast. Det är väl offside, ja. Offside på Dragan Kapsevic. Som
var upphovet till 1-0-målet. Det är kontroll på bollen där en lång stund innan han fick in den till Peter Nilsson. Som alltså stött in den i tomt mål ifrån en meter. Peter Nilsson som alltså är son till den gamle storspelaren från IFK Göteborg, Torbjörn Nilsson, för er som inte visste det. Ängelholm till anfall och det är offside på Stenström. Och rakt över mig ser jag Brage Klacken som har fått energi av målet såklart. 10-12 personer som följt med laget från Borlänge. Oj, har vi spark. Då släpper det. Ängelholm då till anfall. Farligt. Staff. Men bollen till inspark. Och vinden tilltar här. Ängelholm. Märks på mina papper här på mitt skrivbord. Det börjar blåsa omkring. Och det kan ju vara ett tydligt tecken. Här ni ser bollen upp i luften så bara stannar den. Farligt igen här. Staff. Men inspark. Robin Staff i Ängelholm. Han har mycket boll. Som i nästa match får åka till Landskrona och ett äkta Skånederby mot Landskrona Boys som alltså vann igår med 1-0 Landskrona när de besegrade Degerfors. Tower. Och så Rage ställer om spelet. Peter Nilsson tittar upp. Spelar vidare till Målskred. Peter in. Hamlar. Men domaren dömer avvärjande. Eller vinkar avvärjande. Lite döende svanen där. För Peter Nilsson. Du kan se här på reprisen att ja, där är kanske en fot med i spel. Men man faller ju ganska lätt i de där situationerna som anfallsspelare. Så har man ju viss förmåga till det. Ängelholm till anfall. Men hemnick av Peter Magnusson till Patrik Karlgren i Brage-målet. Som ska försöka få upp bollen till mittplan i den hårda vinden. Ska det gå? Ja då. Att det har blivit mål mellan Sundsvall och Jönköping. Där är det Jönköping som har tagit ledningen genom André Kallisir. Jönköping leder alltså med 1-0 på Sundsvall. Frispark för Brage. Adam Gradén blir bryskt behandlad. Jonsson. Vaktad av Stenström. Brage behåller dock bollen. Skott utifrån kan vi se. Tar på en Brage-spelare ut till höger. Där in. Kapsevik. Men för lång. Inkast för Ängelholm. Förra gången de här lagen möttes, det var ju på höstsäsongen
i våras. Då vann Brage uppe på hemmaplan med 1-0. Men Ängelholm vann hemmamatchen här med 2-0 förra våren. Tittar man lite historiskt på deras möte så senaste 3 åren så är det typ varannan gång som lagen vinner. Så det är 2 jämna lag. Bra spel, mycket bra spel. Och här farligt. Farligt när Johan Persson drar längs det så kallade gräset. Snyggt framspelare där av Gradén. Var det väl? Tower i sin karaktäristiska stil. Lite framåtlutad. Det kommer en pris här. Snyggt spelat mellan Ängelholmsspelarna. Och så skottet. Frisback från vänster. Dulit Jansson tar hand om det. Mycket folk i straffområdet. Men Ängelholm rensar undan. Snabb motkontring. Och det är väl inkastet till Ängelholm. Ja. Larte spelar till Stenström. Stenström tittar upp, spelar vidare bollen. Till Westerblad. Då går man den till Dahlgren som blir av med den. Brage in på Ängelholms plan halva. Peter Nilsson tappar den. Tomt här ute till vänster. Och det ser man. Sanowski. Westerblad. Inlägg. Och här blir det farligt. Spelar snett bakåt. Ängelholm behåller bollen i straffområdet, men jo då, fortfarande biter man sig fast. Och här är det vink för offside. Offside. Ganska klar. Den offside. Det står väldigt bra. Och så har det blivit mål igen uppe i Sundsvall, får jag i mina lurar. Jönköping utökar sin ledning till 2-0. Tommy Tillin den här gången. Vind i seglen alltså för Jönköping uppe i Sundsvall. Oj, klättrar man på en Ängelholmsspelare, men ingen frispark den gången. Utan Brage spelar hem. Tompo, lagkaptenen. Stabil insats än så länge. Jobbar mycket i det tyska. Finländaren Andy Tompo, lagkaptenen, alltså i Brage. Spel på väldigt liten yta här. Ängelholm som måste flytta upp spelet. Ligger under med 1-0. Ett mål som alltså kom här redan i den första minuten i andra halvlek. Och det var alltså Peter Nilsson som gjorde det för Brage. Prisen på den frisparkssituationen. Mm.
Omställning här för Ängelholm. Men Brage bryter. Nilsson. Oj, här blir det farligt. Solo med målvakt, men Pustrovski är beredd. Ni kan se här på passningen att det är absolut inte offside, så att det är helt riktigt. Men lite taskig kontroll på bollen där av Moldskred. Annars hade det nog klingat 2-0 för Brage. Helt solo med Pustrovski. Ängelholm istället till anfall. Nära där att genomskäraren gick fram, men Brage backen där fick ut ett ben och hindrade den situationen. Skott utifrån. Ja, varför inte? På den här planen så kan vi ju studsa både höger och vänster och rakt fram. Ser jag på reprisen här att den är ett par studsar. Ja, en åtminstone. En till. Och den har kunnat ställa målvakten helt. Ängelholm till anfall på vänstersidan. Sanovski täcker bollen föredömligt. Bak till Augustsson. Hela vägen på andra sidan. Och här är det farligt. Här är det farligt! Oj! Ja. Ser här på reprisen att det är ytterst nära att Andreas Gahn får göra sitt första mål för Ängelholms FF. Men får foten lite för mycket under bollen. Och bollen går över. Snyggt förspel. Ängelholm. I detta nu så startar matchen upp i Ljungskile mellan Ljungskile och Hammarby. Då är alltså samtliga dagens tre matcher i Superettan igång. Tre matcher igår, tre idag, en imorgon och en på tisdag. Sen har alla lagen spelat sin första match. Tower och Judith Johnson, en före detta AIK, en före detta djurgårdare i samspel. Trillar boll ute på högersidan. Växlar över till vänster. Och här kommer Filip Stenström. Tittar upp. Så har jag att Göteborg har tagit ledningen med 2-0 mot Brommapojkarna. Här kommer Stenström. Tittar upp, spelar vidare. Får tillbaks bollen. Stenström snett bakåt. Men Tower är där och rensar undan. Jan Tower. Ängelholm biter fast. Brage rensar undan. Och här. Ja. Patrik Karlgren i Brages mål. Vad gör du, Patrik? Oj. Titta på reprisen. Patrik Karlgren, har du inte koll på vad du har din Ängelholm-spelare där? Och signalerar för mål, men den tar ju i ribban. Dråplig situation när Robin Staff får bollen på sig när Karlgren ska sparka ut den. Tar i ribban. Det är andra ribbträffen den här matchen för Ängelholm. Och där höll det ju på att sluta illa för Patrik Karlgren.
Samtidigt väldigt påpassligt. Den gode Robin Staff. Nytt försök, men för långt. Inkast Ängelholm. Energi i Brageklacken på andra sidan. Det är de som hörs. Ingenting ifrån Ängelholms håll. Trots att det är Ängelholm som har hemmaplan. Och säkert en 700-800 i publiken som håller på dem, så är det Brage-supportrarna som hörs. Tower vänder om, har koll på det, men passar en Ängelholmsspelare som spelar vidare. Men Brage rensar undan. Dylid Jonsson. Vidare där. Tompo. Tompo till Johan Persson, spelar bakåt till Peter Magnusson som spelar hem till Karlgren. Lång boll mot Peter Nilsson, men Ängelholms försvarat det före. Bra av Nilsson. Vidare ut här till Johan Persson som utmanar. Stenström är dock som en igel i ryggen på Persson. Ängelholm har koll på läget igen. Sanovski, mycket boll i Ängelholm. Har också en central position i laget. Får man mycket boll. Fel pass. Och Brage till anfall. Att löpa på där för Kapsevik, men lite långt. Crossboll från Stenström hela vägen in i mitten. Är det Gram som är framme och hugger, men lite för högt för Gram. Ja, han har varit en energikick här, Andreas Gran. Han är ett hot. Och ändå någonting här, det är Tower som har fått sig en smäll. Och det är Andreas Gran som får varningen för det. Nummer 17, alltså Andreas Gran, åker på en varning. Lite fel där i grafiken, men det var alltså inte Sundsvall Jönköping 03 Brage som fick varningen, utan Ängelholms Andreas Gran. Kapsevik utmanar, ute Persson till höger. Inlägget och farligt nick, men Pystrovski koll på det. Då har det hänt saker upp i Sundsvall igen. 3-0 till Jönköping. Robert Gojani som utökar ledningen för Jönköping, som ångar på. Samtliga mål här i andra halvlek.
faller. Staff. Lite lätt. Inlägg från vänster. Och hörna för Ängelholm. Och då flyttar man upp i princip hela laget. Ingen kvar på planhalvan här på Ängelholm. Jo. Stenström springer tillbaka och säkrar lite. Här kommer hörnan. Väldigt hög sådan. Och där. Oj, vilken räddning. Av Karlgren. Lite palaver, men det blir en ny hörna. För Ängelholm kan se på reprisen här. Att, ja, den är inte helt ofarlig det skottet. Alla förväntar sig ett inlägg, men skott direkt istället. Här kommer hörnan. Och Karlgren är där och det blir en ny hörna. Här kommer den. Och Karlgren är där och det är farligt. Men Brage rensar undan. Och kan kontra med Rudi Jonsson, men är lite ensam. Vidare ut till höger till Kapsevik. Tauer är där på helvolley i ribban. Vilken prestation, Jan Tauer. Av högre skolan. Den har man ju bara sett Zlatan göra en gång nere i Barcelona, om ni minns. Snyggt, Jan Tauer. Så det byte i Ängelholm. Nummer 16. Och Midi Nasari kommer in. Och Mohamed Asanovski går ut. Nummer 7 alltså, Mohamed Asanovski går ut i Ängelholm. Och även, det var två byter där, ja. Även Latef, nummer 19 i Ängelholm, har gått ut. Nu missar jag där den som gick in. Det ska vi väl strax ha koll på. Jo, det var nummer 26, Otman El Kabir, som kommer in och gör alltså premiär i sitt nya lag. Så nummer 7, Mohamed Asanovski, och nummer 19, CNS Latef, går ut och in. Nummer 26, Otman El Kabir, och nummer 16, Omid Nassar i Ängelholm. Ängelholm till anfall, skott utifrån längs gräset, men den plockas ganska lätt av Patrik Karlgren. Gott försök dock. Vi har alltså 1-0 till Brage. Och då har vi spelat i 73 minuter. Målet insparkat av Peter Nilsson i den första minuten i andra halvlek. Och Peter Nilsson kommer här igen. Tittar upp och hittar där. Snyggt, men ett hål i luften av nummer 14, Mats Målskred. Annars hade nog tvåan suttit där. Bra läge. Ström till nyinkomne El Kabir. Lillebror då till Mustafa El Kabir, som nu spelar upp i Häcken, tidigare Mjällby. Han har en sejour i Italien också. Lillbrorsan alltså i Ängelholm den här säsongen. Och där ramlar Jan Tauer. Frispark. Brage.
ser på reprisen här att han är ju ganska hårt tagen där, Jan Tauer. Den gamle Djurgårdsbacken. Som har varit i Grekland en eller ett par säsonger. Men återvänder alltså till svensk fotboll igen. För munnen eller för ansiktet där. Jag kan inte riktigt se vem det är som ligger. Johan Persson är det. Nummer 9. Dock nog ingen större fara med Johan Persson. Vi har lite reklam för nästa hemmamatch. Det är fredagen den 19 april 1920. Då är Ängelholm tar emot Gais. Och där är han på fötterna igen. Så ska Ängelholm ner till Landskrona. Och det sker fredagen den 12 april. Då blir det ett nedsläpp. Och Ängelholm väljer såklart att spela bollen till Brage. Slarvig passning dock. Nilsson vidare till Persson. Och Nilsson får tillbaka den i kamp där med Stenström. Som Stenström vinner. Kabir. Även unge Nasari kommer till här för Ängelholm. Peter Nilsson tittar upp. Lyftning. Men offside vinkat där. Kommer alltså från offside-situationen. Han är inte offside när han får bollen, men han var den här passningen slogs där. Nummer 13, Dragan Kapsevic. Som får varning. För en eftersläng. Dagens tredje varning går till nummer 13, Dragan Kapsevic. Då har vi spelat 77 minuter. Ängelholm har alltså 13 minuter på sig att kvittera Brages 1-0-ledning. Och byterna som kom här för ett par minuter sen tycker jag har gett laget energi. Stenström. In med den i mitten. Mats Mollskred ständigt på hugget med sin härliga vänsterfot. Ingen frispark där. Kapsevic. Bollen dock till Ängelholm. Oj, höll på att gå fram till en farlig där. Men Tauer reder ut det här. Och hela vägen upp i anfall. Men där får han inte bollen. Jan Tauer. En profil i svensk fotboll. Nu i Brage alltså. Blir klar här nu för en vecka sedan. Efter lite pappersstrul med det grekiska fotbollsförbundet så blev det till slut klart att Jan Tauer kommer representera Brage den här säsongen. Och då lyfter vi såklart förhoppningarna. Eftersom man då även har Dudi Johnson klar för den här säsongen så är det ju två profiler. Två väldigt duktiga fotbollsspelare som representerar klubben. Dahlgren. Nej, Ängelholm.
inte mycket slarvpassningar. Och då har man ju absolut inte råd med nu när man ligger under med 1-0. Här kommer Ängelholm dock på vänsterkanten. Stenström. Kabir. Men Johan Persson bryter det. Dodi Johnson. Vidare in i mitten. Tompo. Och där är vi man mot mansituation som Ängelholm vinner. Och det blir farligt på vänsterkanten när Kabir kommer här. Teknisk märks skott på en Ängelholm-spelare dock. Peter Nilsson tar hand om bollen. Vidare med den ut till målskred. Målskred igen, tittar upp på ingen att spela. Spelar bak till Tower. Till Kapsevic. Persson. Till Nilsson. Jonsson. Ja, trevligt spel just nu i Brage. Påminner en hel del om Barcelonas. Så har vi byte. Det tredje i Ängelholm. Mikael Dahlgren ska ut nummer 8 och in med nummer 20 Junes Barney. Ja, Joakim Persson. Nu har du 9 minuter på dig av ordinarie speltid att få till något för att spräcka nollan. Och åtminstone få med sig en poäng från den här matchen. Allt annat skulle ju vara en stor besvikelse för Ängelholm. Som såklart räknar med att vinna hemma. Ängelholm som alltså var på vippen att gå upp i allsvenskan. För ett par år sedan här 2011. När man i matchens sista spark mot Hammarby fick 0-1 emot sig. Annars hade man ju gått upp. Så blev det istället ett kvalspel. Och där vann man hemma men föll borta. Och här är det farligt. Men Brage reder ut detta. Så är på reprisen att den nicken kunde gått fram till ett gult ben men ett grönt hand före. Och Brage rensar undan. Dock mycket folk uppe nu på Brages planhalva. Kabir till vänster. Tittar upp. Fintar. Snyggt. Men får fel spark eller fel träff. Tittar ner på skor och gräsmatta. Och skyller såklart på det. Och jag tror honom, för att planen är ju inte i sitt bästa skick. Ja, det kan vi ju se på tv-bilden. Att det är inte grönt, knappt nära. Men den tuffa vintern har satt pris på gräsmattorna runt om i vårt avlånga land här. Och jag är fortfarande tjäle nere i Skåne i marken. Så kan det inte vara den 10 april. Nytt försök. Det är Stenström. Snygg brytning av Braga där. Snyggt. Kabir. Västerblad. Västerblad igen. Lyfter in den. Men ingen Ängelholmare där. Nasari. För lång boll. Bollen går till inspark. Ja, 84 minuter. 1-0 till Brage. Och, tiden håller på att springa ifrån Ängelholm. Som visserligen har medvind.
med sig här i andra halvlek. Men motvind när det gäller resultat. Kast. Ingen gång. Eller Brage, förlåt. Menar jag såklart. Nu gör man allt för att tiden ska gå. Såklart. Fem minuter kvar i detta nu av ordinarie speltid. Kommer väl misstänka att det kommer läggas till ett par minuter här för bytena och det var någon skada också. Här kommer Brage. Nasari är där och bryter. Snyggt och föredömligt. Boll på djupet på Gran som är avvinkad för offside. Andreas Gran. Frispark Ängelholm. När Kapsevic är och nafsar i hälarna på Stenström. Jakob Augustsson. Längs marken vidare ut till Kabir. Till Stenström som utmanar men bollen blir för lång och går på inspark till Brage. Nästa match möter Östersund hemma. Och det gör man nästa måndag. Östersund som alltså knep en poäng igår. Stenström med Peter Nilsson i hälarna. Dudley Johnson är där och bryter. Kabir. Stenström till Elkabir. Elkabir, inlägget, snyggt sådant. Och där är nick. Och det är farligt, men den går utanför. Ser här på reprisen att inlägget är ju föredömligt och snyggt, men Robin Staff siktar fel. Dock inget fel på nicken. Sök Brage som givetvis har alla chanser att kontra nu när Ängelholm trycker på med allt vad de har. Och då blir det ju luckor bakåt. Nytt försök Ängelholm. Inlägget. Knuff i ryggen. Och Brage rensar under. Dock inte längre än till Västerblad. Kabir. Ja. Nytt inlägg. Snyggt touch han har. Spelar snett bakom där Barney. Skott utifrån. Över. Ja. Spelarna som har kommit in i Ängelholm. Nu ser vi på reprisen. Att skottet går ganska högt över. Augustsson. En minut kvar av ordinarie matchtid. Och alldeles strax får vi se hur mycket extra fjärdomaren lägger till. Jesper Björkman får
pris som bästa spelare. Nytt försök här för Brage. Men Augustsson är där. Stenström tittar upp. Det är strax 15 sekunder kvar nu av ordinarie matchtid. Tittar ner här på extradomaren. Han ska sätta upp på sin skylt. Och här har vi det farligt. Nej, det blir avblåst. Och det är 3 minuters tillägg. 3 minuters tillägg alltså. Och då är det 3 minuter kvar nu. För där passerar klockan 90 spelare. Nytt försök från Ängelholm. Och det är nummer 20. June Sparney. Som visar fin kontroll på bollen. Det är alla de som har kommit in tycker jag i Ängelholm. Snyggt. Kabir där. Farligt på högersidan. Inlägg. Och rensas undan av Brage försvaret. Ängelholm pressar på med allt man har nu. Såklart. Här är det farligt. Skott! Oj! Martin Andersson prickar sin egen medspelare. Frågan är hur det hade gått om den hade gått på mål. Nytt försök. Farligt här, men Karlgren är där. Ja. Och lägger vantarna på bollen. Här ser ni reprisen. På den situationen. Men det skulle vara intressant att se reprisen på Andersens skott här en minuten innan. Men det kunde blivit farligt. Istället är det Brage som går till anfall. Och Dully Johnson är ju med såklart och har en fot med i spelet. Utmanas det från höger. Skott där i mål! Skott i mål! Och det är väl Mats Mollskred som gör detta. Tittar upp och placerar ju bollen snyggt. Ner i vänsterroten där på stolpen. 2-0 alltså till Brage. Och luften. Var det Peter Nilsson igen? Vi ska höra vad spikern säger här. Nej, det var Mats Mollskred som gjorde det. Det hade väl varit för bra om Peter Nilsson, födelsedagsgrisen, hade fått göra 2 mål på sin födelsedag. Mats Mollskred 2-0 till Brage. Och därmed så är det nog kört för Ängelholm. För det här släpper inte Brage. Extra tiden slut och domaren blåser av. Dragan Baniak blåser för full tid och det blir alltså Brage som drar det längsta strået och vinner den här matchen med 2-0 och vi ska se på repriser här på förmodligen det sista målet. Som kom lite oväntat. Judith Jonsson hade ju såklart med en fot även i det målet. Det kommer lite highlights här alldeles strax. Och det blev här ser vi ribbskott. Nej, det är 1-0 målet av Peter Nilsson. I den första minuten i andra halvlek så gör han 1-0 till Brage. Sen har vi farligt där när Andreas Gran lyfter bollen över och denna var ju fin i ribban. Och
Så har vi Towers fantastiska skott i ribban. Titta här. Snyggt av Jan Tower. Sen har vi Dolly Johnson som lyfter ut dem till Målskred. Målskred utmanar, tittar upp och sen bara placerar han bollen nere vid stolproten och sätter punkt för den här matchen. Som alltså slutar 2-0 till Brage mot Ängelholm här i den första omgången av Superettan. Därmed tackar undertecknad Glenn Göransson för sig och önskar en fortsatt trevlig söndag.